Ja, nu ska vi se. Funkar mikrofonen också? Vad trevligt. Välkomna hit. På bilden bakom mig har det blivit fel ordning för vår gäst Kristina Toledano som står som moderator. Men jag heter Jörgen Knutsson och ska försöka leda samtalet som ska handla om miljö i Israel och Palestina. Som sagt, välkomna. Jag tänkte börja med att klara ut vem du är, Kristina. Du är svensk, men du är också israel sedan många år och du är legitimerad tourguide. Ja. Som jag uppfattar det betyder det att du kommer in överallt. Alltså israeliska medborgare kan ju inte resa hur som helst på de palestinska områdena, men du kan det. Ja, jag kan det därför att jag får tillstånd av militären att göra det. Mm. Okej, okay. Så du ser inte bara de israeliska områdena utan lite annat också. Nej. Du har förberett mig lite bilder som du själv får klicka fram och jag vet att du vill börja med det här med att Israel har en del utmaningar som de vänder till framgång. Ja, så är det. Sätt igång. Tack så mycket, välkomna hit och nu ska vi se. Vi skulle haft en klicker här, men alltså? Ja, det tal. Nej, men det blev ju helt fel. Vänta. Ett ögonblick. Ja. Israels utmaningar som blir möjligheter. Det är väl det ska heta här nu. Vänta lite, Jörgen, ska se om det är. Där. Så, miljöarbete i Israel som vänds till möjligheter. Israel är ju ett väldigt litet land om vi börjar med det. Det är jämförbart med Jämtland i Sverige ungefär. Men skillnaden är att man kan åka slalom längst i norr och så kan man dyka i korallreven i Röda havet längst i söder. Och det är 50 mil norr till syd och det är 8 mil öst till väst och sen är det slut. Och i denna lilla landbit så har vi då 4 stora klimatzoner och det gör att de här klimatzonerna, man kan alltså odla, om vi ska prata om miljö och matodling och så vidare, då kan man alltid, det växer alltid någonting, det skördas alltid någonting i de olika klimaten. Så vatten, energi och andra naturresurser, det är det, något som det alltid har varit ont om i Israel. Det här har nu då Israel utvecklat på senaste och lyckats komma fram med lösningar på de här problemen, inte bara för sig själva utan för sina grannar runt om och för sina grannar runt om i världen också. 700 startups för ett år sedan som sysslade endast med miljö och vatten och energi och så vidare. 700 som bara pysslade med det här. Och det ger väldigt mycket inkomster till staten Israel. Jag tror att Sverige får stora inkomster på musik till exempel. Ja, det är en av de stora. Ja. Och nu ska jag ska försöka klicka mig fram här. Vattenbesparing, det är väl det som man ser mest. Ja. Jag har bott i Israel i 40 år och jag kommer ihåg när jag bor vid Genesarets sjö och vi som bor i närheten av sjön, vi vet att vi behöver spara vatten för vi ser hur den sjunker. Den saknade 6 meter i nivå för 15 år sedan ungefär. Lite mer kanske. Idag är Genesarets sjö fullt och Israel har då utvecklat metoder för att slippa använda de här sparsamma resurserna som vi har. Och det gör man på lite olika sätt. Bland annat då så Israel renar avloppsvatten. 90% av allt avloppsvatten renas och då använder man 75% av det i jordbruket. Alltså det är en av de saker som jag vet att Sverige borde lära sig av Israel och det här är en av de saker, för det har gjorts en svensk studie att vi också borde återanvända vårt avloppsvatten, inte minst för att fylla på sinande grundvattennivåer. Ja. Men jag har en annan sak, för du har berättat för mig en sak som fascinerade mig. Det gäller ju att spara vatten också. Ja. Och tydligen är det så att varenda kran i Israel är utrustad med ett, ja, du kallar det filter som gör, ja, att det känns som att det kommer ut lika mycket vatten, men det gör inte det. Nej. Och det är så att numera de sista 10 åren ungefär så installerar man i varje vattenkran i hushållet
duschen, kranen i köket och på toaletten och så vidare. Alltså inte själva toalettstolen men kranen. Och det här filtret, det gör att det blir luft i vattnet. Så det känns, när man tvättar händerna så är det, känns det som samma mängd vatten. Det är när man ska fylla upp en gryta och koka potatis eller fylla på en vattenkanna. Man märker att det tar jättelång tid. Och det är för att det sparar väldigt mycket vatten. Så om vi har 10 miljoner invånare i Israel. Nu vet jag inte exakt om hur många hushåll. 2,5 miljoner hushåll. 5 kranar i varje hushåll. Det är 12,5 miljoner såna här filter som sparar vatten. Mm. Och det här är stora mängder sparade vatten. Så bara den lilla biten då. Mm. Du vill gå vidare till avsaltning, ja, tror jag. Ja, just det. Men jag måste ta droppsystemet som är en israelisk uppfinning som idag används världen över och det sparar jättemycket vatten. Avsaltning. Det är faktiskt en israelisk uppfinning redan från 1960-talet. Men som man hade bara i Eilat. Man sålde det bland annat till arabvärlden. Och de använde sig av det. På de senaste 12-15 åren kan man väl säga har Israel lagt i högväxel. Och nu har vi 5 stora avsaltningsfabriker. Den största i världen var det ett tag. Det kanske fortfarande är det, i Ashkelon. Och det här avsaltade vattnet, det består alltså av 50% av vattenkonsumtionen i Israel. 50%. Och det här ger också, det gör att vi har väldigt låga vattenkostnader. Ni ser här 0,5 US-dollar per kubikmeter. Som är en väldigt låg siffra. Det är, så vitt jag vet, en siffra som konkurrerar med Sveriges kostnad för råvatten också. Ni har lite mer vatten än vad vi har. Det kan jag göra det. Och bara för att ge ett exempel då, så 2004 var Israel helt beroende av grundvattnet som det inte är gott om och som många människor är beroende av. Och så är alltså inte läget idag, utan 50% av det vi använder är avsaltat vatten. Och det betyder att när du sa att Kineret, Genesarets sjö, är full, så är det inte bara för att det faktiskt har regnat under några år, men man kan hålla den full för man behöver inte ta ut så mycket längre. Ja. Och då är det så att Genesarets sjö, som är den enda sötvattenkälla, alltså vattensjö som vi har i Israel, den är nu på sin nivå där den är full så att säga. Och det här gör ju då att man kan även släppa ner vatten till Jordanfloden som har lidit svårt av att den har fått för lite vatten av flera olika orsaker. Vi är ju 3 olika regeringar som ska dela på Jordanfloden. Det är palestinierna, det är israelerna och det är jordanierna. För vår gräns till Jordanien går mitt i, så alla har tillgång till det vattnet. Och då kan man nu höja den vattennivån. En annan sak, det går lite fort här, men det... Ja, så gör jag det. Ja. En annan sak, det är avloppsrening. Och bilden som ni ser här, det är på den största avloppsreningsanstalten i Mellanöstern. Den heter Shafdan. Och den producerar då 180 miljoner kubikmeter, vi kallar det för behandlat vatten. Och det här är ju vatten som kan renas till dricksvatten om man vill. Mm. Det som vi dock gör är att vi renar, den går igenom en rad procedurer och så kan man skippa den sista proceduren för att spara pengar och använda det i jordbruket. Och eftersom Israel naturligt har mycket växter som trivs i öknen, så är det många av de växterna kan ta det här vattnet mycket, mycket bättre än till exempel växter som inte trivs i öknen. Så daddelpalmer, daddelodlingar i stora Israel har blivit jättestora eftersom kriget i Irak har förstört mycket av den produktionen där. Förra kriget i Irak, eller det som pågår. Och daddelpalmen, den är en otroligt, otroligt tålig växt och den kan man vattna med nästan vad som helst. Och vi kallar det här vattnet för gråvatten. Då har det inte gått igenom den sista processen. Så det är inte
Men det är inte det vattnet man har i kranen, utan det är det som jordbrukarna har. Och reser man runt i Israel, då är de vattenslangarna lila. Så vi säger alltid till våra barn då att drick inte ur den lila vattenslangen, om ni skulle göra det. Alltså detta är ju för mig också ett just exempel där Sverige borde lära sig. För att om vi inte hällde ut vårt avloppsvatten i haven som vi gör, det är ju renat när vi häller ut det, men det innehåller ju fortfarande en massa kemikalier och annat. Så om vi återanvänder det på något sätt, i jordbruket till exempel, så skulle vi inte förgifta haven så mycket som vi gör idag. Och det här beror ju på att Israel, vi har inte vatten helt enkelt. Så det har ju forskning och teknologi och utveckling som har kommit fram på grund av de här utmaningarna som Israel då har tagit till framgång. Sen säljer vi ju naturligtvis vår kunskap. Det är också en källa till inkomst för landet. All den här kunskapen om olika sätt att bevara miljön. Bilden som jag klickar fram här nu, det är vatten från luft. Och då finns det ett israeliskt företag som heter Watergen. Och de här maskinerna som inte är alls så stora, ni ser mannen som står där uppe där det står Watergen. Så om ni tänker er en stor frys eller någonting i den storleken. Och varje sån maskin kan producera 900 liter vatten per dag. Och framför allt så har vi de här maskinerna har vi... Som ni ser här finns de bland annat i Gazaremsan. Men världen över, väldigt mycket samarbete med Afrika. Afrika och Israel, ja, vi är ju grannar så att säga. Så det är mycket, mycket samarbete i Afrika med detta. Men som ni ser, världen över, Sydamerika, Asien och så vidare. Indien har också blivit ett stort... Man tror att det är jättemycket vatten i Indien, men... Det är inte alltid vattnet är drickbart. Och de här 900 literna, det är alltså vatten, glasklart, som man tar i ett glas och kan dricka direkt ifrån luft. Kan nämna, tycker jag är intressant, jag tror att många kanske känner till att Israel ofta är väldigt snabbt ute med sitt militärsjukhus på katastrofplatser runt om i världen. Och då bestämde de, så vitt jag har förstått, för några år sedan att först skickar man ett plan med militärsjukhuset till att ta hand om skadade från en jordbävning eller någonting sånt. Och sen skickar man ett nytt plan med vatten. Till exempel just det här luftvattensystemet. Och det tycker jag, för vatten, alltså Haiti till exempel, jordbävningen, ja, då saknas det ju verkligen vatten. Och det som finns är förgiftat många gånger. Ja, och då blir ju den här räddningsoperationen, den blir ju drabbad av pandemi, alltså kolera. Det är ofta kolera det handlar om och så vidare. Mm. Ja. En annan sak är alternativ energi i olika format. Här har vi en bild på en bil som drivs på ett batteri som drivs på vatten och luft. Varför finns de inte på alla vägar världen om? Jo, det tar ju lite tid och de här batterierna ska utvecklas. Men den här är alltså färdigproducerad. Den är inte ännu kommersiell. Mig veterligen, men alltså teknologin finns där och behöver utvecklas lite mer. Så det här är också då en israelisk uppfinning. De heter Finergy. En annan sak som man har utvecklat i Israel, och det här kommer jag till så småningom, det är en bakterie, Petro Bioclean, som man använder när man städar upp oljeutsläpp i världen. För det händer ju medvetet eller omedvetet. Olyckor händer. Man drabbas av oljeutsläpp, stora oljetankers i haven. Den här Petrobioclean, det är alltså en bakterie som äter upp oljan på plats. Och det gör det miljöarbetet, alltså reningsarbetet, mycket, mycket mer miljövänligt. Så det här är en annan sak... Mycket viktigt tycker jag. Alternativ energi, solenergi. Vi kan väl säga att Israel kan, det är garanterad sol om man åker dit. Förr i tiden hette ju solgaranti när man tog semesterresa. Israel har solgaranti. Så vi har mycket sol, och då får vi inte glömma att av den där Jämtlandsstorleken på landet så är 60% öken.
och där är det väldigt mycket sol som man kan, och då, eftersom det är öken så finns det också väldigt mycket plats där man utan att störa liksom befolkning och så vidare kan bygga upp en anläggning som den här. Och jag kan säga det här tornet, när det byggdes då och blev klart 2019, då var det högst i världen. Det är 260 meter. Jag tror Dubai har gått om oss med 4 meter eller någonting. De har byggt något liknande. Och det är ju jättebra att de har gjort det. Men det är skojigt även på ett annat sätt. Jag såg en bild alldeles häromdagen som var tagen långt ut i rymden. Ja. Och som visar den här platsen. Därför att där är ju speglar som skickar upp solstrålarna och koncentreras upp i toppen av tornet. Ja. Och det är tornet, det är ljuset vid det tornet. Det ser man alltså någonstans ifrån rymdplattformarna där uppe. Första gången jag såg det när jag åkte förbi med en buss turister. På långt avstånd så fattade jag inte riktigt vad det var. Mm. För det är så starkt ljus då, va. Men det är ju, och det här skapar ju massor med el som försörjer väldigt många hushåll i Israel och dess område. Reforestation. Israel är det enda landet i världen som år 2000, alltså på 2000-talet, hade mer skog än vad det hade på 1900-talet. Om man jämför i den alla länder på 1900-talet, Sverige inkluderat, så hade Israel x antal skog och idag har vi xx antal skog. Så att, och vi planterar träd hela tiden. Det finns även en judisk helg som heter Tu Bishvat, som är trädets helg, och då går alla israeler ut och planterar någonting, helst ett träd eller en buske. Bekämpning av ökenspridning, och det gör man, det som ni ser på bilden här, det kallas för liman. Och det här är faktiskt en nabateisk, nabateerna en gång i tiden, de använde sig av detta och det hittar man i arkeologiska fynd. Beduinerna fortsatte med och gör det än idag. Då ser ni att det är som en vall runt den här träplanteringen. Och om ni ser så, nu ska vi se, jag har ju ingen sån, ja. Där, nej. Det syns inte. Det leder som en liten å dit, och det är alltså en torr å. Men när det regnar, de få gånger det gör det då på vintern, då fylls den här ån med flash flood, störtflodsvatten. Ja. Det blir mycket vatten i bergen, och sen så flyter ju, det måste ju ta sig någonstans. Och då flyter det i den här tillfälliga ån, och då samlar de upp det vattnet. Men det flyter även förbi. Ni ser att det fortsätter under vägen där sen. Och det vattnet är tillräckligt för att plantera vildvete, träd och buskar. Och det behöver beduinerna när de är ute med sina getter. Dels för mat och dels för skugga. Men även de slänger ut lite vetefrön och sånt där. Och så växer det då korn och vete och sånt. Och det här använder sig Israel av idag när de ska då försöka stoppa ökenspridningen som världen, Afrika framförallt jämte oss då, lider av. Ökenjordbruk, det är en jättestor grej, och jag antar att det som ni känner till mest är cherry tomatoes. De här små röda jättesöta tomaterna. Som faktiskt kommer från Israel. Idag finns de i alla möjliga olika färger. Det är så att man forskar väldigt mycket på de växter som finns i öken. För de har väldigt bra, dels som medicinalväxter är de jättebra. Men de ger också sötare frukt än andra växter. Och det beror på att när de stressas i ökenklimatet, då utsöndrar plantan socker som sätter sig i frukten. Och därför är all frukt som man köper som har vuxit i öknen, den är alltid sötare än annan frukt. Så den blir godare. Men man forskar på det här, och man har idag utvecklat sensorer som testar. Man borrar ner lite med en handborr, 1 meter i jorden. Och så är den här borren uppkopplad till en dator, och då ser man vad det är för typ av jord och hur den mår just nu och vad jag kan plantera i den. Och sen så planterar man det man ska plantera, och då har man en dator som kan testa det man har planterat, och så vet man
Nu behöver den en halv liter vatten. Nu mår den inte bra, den är drabbad av något. Så man kollar individuellt varje sak man har planterat för att kunna vattna det på korrekt sätt. Och det här är en teknologi som vi utvecklar hela tiden. Och jag vet inte idag om den används på andra orter också, andra länder. Men om inte idag så definitivt imorgon. Så ökenjordbruk. Sen hjälper då Israel världen generellt med att, som du nämnde Jörgen, med katastrofer och sånt här. Men inte bara det. Afrika som guide, jag är guide i Israel, jag har guidat en del afrikanska, ganska många afrikanska grupper som kommer just i det här miljöarbetet. Och de ska titta på de olika jordbruken och så vidare. Så att det finns väldigt mycket samarbete däremellan, men även hela världen. Och det kan jag stoppa in, för det är hela världen. Israel hjälper alltså också de kraftigt utvecklade länderna, och jag tänker på USA. Men när man försökte föreslå en återvinningsanläggning för avloppsvatten i Kalifornien, som verkligen har problem med vatten, att få vattnet att räcka, då stoppades det därför att folk sa, den spontana reaktionen, nej men fy då, det kan man väl inte återanvända avloppsvatten. Så det har inte blivit någonting ännu. Det var ett israeliskt förslag att hjälpa Kalifornien. De kommer nappa på det så småningom. Sen då, för att nämna lite om våra omedelbara grannar, palestinierna, så hade Israel fram till, jag tror det var 2012, ett utbildningsprogram där de tog då palestinska jordbrukare, inte ledare, jordbrukare, och så fick de studera i Israel, alltså inte gå långa kurser utan praktiska, de fick komma in till Israel och praktiskt se hur de kan förbättra sitt jordbruk. Tyvärr avbröt den palestinska myndigheten det här samarbetet, för de vägrade att samarbeta med Israel. Så sen, jag tror det är 2012, har det inte fungerat. Och ni ser här att man har utvecklat majstyper. Nu tänker ni kanske genproducerad mat och sådär, va? Men och det är inte det handlar om, utan det handlar om att göra mat som växer hos oss och i vårt område mer resistent mot de olika stressmomenten som finns, bland annat då parasiter, som ni ser här på bilden. Det är majs, det är resistent, ja det är inte, jo det är väl det han, nej det är det inte. Nästa bild. Så nu har jag pratat om de positiva sakerna. Det finns jättemycket, men jag tog några stycken. Vi har 30 minuter på oss här. Samtidigt som det här sker så sker det också vid Israel. När man säger Israel, då tänker de flesta man möter som inte är israeler, de säger konflikten. Konflikten med palestinierna och så vidare. Och den är tyvärr väldigt levande för oss i Israel och för palestinierna i de palestinska områdena. Och den, vad det gäller miljön, så är det alltså ren miljöterrorism som sker från den palestinska sidan mot den judiska sidan. Men det drabbar ju naturligtvis även palestinierna. Så bägge folken lider av den här miljöterrorismen. Och vi kan börja med havet. Det är inte bara palestinierna, utan Iran är en stor källa till problem för Israel, med vapensmuggling etc. Och en ny grej som de gjorde 2021, det var en oljetanker som hette Emerald, som släppte ut med flit, och nu det står fel här, det står 9000 liter, det ska vara 9000 ton, inte liter, alltså 90000 liter råolja. Det var 10% av den oljetankens hela ballast. Man har spårat den här till Iran via massa olika, och det är så här att i Medelhavet, som är ett ganska instängt hav, där kan man väldigt lätt se de olika strömmarna, så de är förutsägbara. Om man släpper ut en plastbit där, då kan man ungefär förutsäga vart den ska hamna sen. Så att de släppte ut det på precis rätt plats för att det skulle drabba Israel, och jag tror det tog 2 veckor. Ja.
så förstörde det 90% av Israels stränder. Men sen flöt den även vidare upp mot Libanon också. Det här medförde att allt fiskeri utanför Israel det förbjöds, eller ja, man fick inte äta den, ja, man fiskade inte där i, jag tror det var 6 månader. Våra stränder, jag kommer ju själv ihåg det, man fick åka ut och vara volontär och plocka oljeklumpar och grejer. Och det var ju folk som skadades av de här, för det är ju gifter, det är inte bara det att det är läskig olja, den är giftig också. Så i 6 månader var det badförbud, och Israel har fina vackra stränder. 6 månader var det kört. Men det var ju även många djur som dog. Vi har till exempel havssköldpaddor som kommer till Israel. Vi har ganska mycket sån här, vi tar hand om drabbade havssköldpaddor. För de har äggkläckningsplatser på de israeliska stränderna. Och här hittades då omedelbart en sillval som var fylld av svart vätska, vars lungor var då fyllda av svart vätska. Så den hade dött av det här oljeutsläppet. Och det här var ju ren terror då mot Israel, så det är därför jag kallar det för miljöterrorism. Sen är det tyvärr då så att de palestinska terrorgrupperna som Hamas och PFLP och Islamiska Jihad och så vidare, när de slänger iväg brandbomber över från Gaza, det här handlar om från Gaza, till områdena runt omkring, de israeliska områdena runt Gaza. Då gör man det i lite olika varianter, ballonger, men man använder sig av, även av fåglar. Och på bilden då så ser ni, det är en tornfalk, och då binder man fast, alltså inte en gasballong utan en liten explosiv grej som hänger vid foten. Och så ska den här falken då flyga in i Israel. Men det är ju ingen som har talat om för falken att det är till Israel den ska. Den kan ju flyga vart som. Så inte nog med att det är vidrigt, den terrorismen som drabbar vilken civil människa som helst, utan det är även djurplågeri. Så det är djurplågeri som terrorism. En annan extremt, och för mig som israel så har jag lite, jag är ganska förvånad för att nog säga, att ingen har pratat om den här miljöförstöringen. Att bränna bildäck. Ni ska veta att ett enda bränt bildäck producerar 9 liter giftig vätska. Ett enda. Och bara nu mellan maj och juli så brändes i Samarien 70 000 sådana här bildäck. Som mot de israeliska, den israeliska militären, mot de israeliska bosättningarna, mot judarna som bor i närheten. Och ni ser ju den här tjocka röken. Det räcker med att det kommer en vindpust så drabbar det ju vem som. Du kan aldrig veta vem det drabbar. För att inte tala om att den här röken är giftig. Den är jättegiftig. Och det som kallades för The March of Return, som började 2018 eller 2017, den höll på i 3 år och 6 veckor. Brände man varje vecka. 1, 2 eller 3 gånger. Alla massor med såna här bildäck. Vid gränsen mellan då Gaza och Israel. Så alla de som bodde jämte där, de drabbades ju, alltså palestinierna. Alla de som bodde på den israeliska sidan drabbades också av de här gifterna. Men israelerna hade lite bättre möjlighet att skydda sig mot det. Det är en av de bilder som har förvånat mig, för jag har, nu har jag inte följt det så noga, det måste jag erkänna, men jag har inte sett att västerländska media eller miljörörelser har uppmärksammat detta. Inte och det någonting. Var det första som slog mig, att det här måste ju vara en fruktansvärd miljöförstöring med den däckbränningen. Ja, det är en otrolig miljöförstöring, och den är då väldigt, väldigt tragisk för alla inblandade. Anlagda bränder. Israel är ju ett torrt land. Det regnar bara på vintern ibland. Så den skog vi har och de områden där vi har då buskar och sånt, det tar eld väldigt lätt. Så det finns ju gott om vanliga bränder. Folk slänger ut en cigarettstump eller ligger ett krossat glas eller någonting på marken, och det kan då tända eld. Men utöver det så drabbas vi då även av anlagda bränder som terrorism. Och just 2016 då var det extremt.
Och det var det året, jag tror det var det året som ibland fick vi hjälp av Turkiet, har vi fått det, kanske det var 2016, med flygplan som försöker släcka eldarna. Och de här anlagda bränderna, utöver då att de förstör, det är ju judarna man vill anfalla, så förstör det ju naturen, det förstör alla djuren som finns där. Det finns gott om djur, ska ni veta, i Israel, eftersom vi har fyra stora klimatzoner i det här lilla, lilla landet. Så att de anlagda bränderna, det är en stor källa till förstöring. Och den sista bilden här, det är färgglada ballonger. Men det är inte en, det är inte ett barnkalas, utan de här färgglada ballongerna fylls och framförallt från Hamas i Gaza med gas och så att de ska explodera. Och då gör man de här ballongerna så, hur ska jag säga, det ska attrahera små barn så mycket som möjligt. Glada färger och sådär, så hittar de dem kanske på gården bakom huset. Åh, en ballong, och sen exploderar den då. Helt fruktansvärt. Och det är ju, den har ju de terroristerna där, han som sitter där, han kan ju inte veta vem den här ballongen flyger till. Han, utan det är, att det är liksom brott på alla håll och kanter, men då även mot miljön naturligtvis. Så det finns mycket innovation. Om de kunde ta den innovationen till något positivt istället, så skulle det, vi kunna samarbeta på ett sätt. Tack Kristina. Det är sorgligt på ett vis att vi måste sluta, eller du kände att du ville sluta med terrorismen. Ja, jag ville inte sluta. De sa 30 minuter, så jag höll mig till det. Men det är ju fantastiskt med de möjligheter som israelerna har funnit att utveckla jordbruk och vatten och så vidare. Det är faktiskt så att här är inget program efter oss, så att är det någon som vill ställa en fråga så kan vi göra det. Och dessutom kommer Kristina att vara tillgänglig i vår monter efteråt. Men vill någon ställa en fråga redan nu så är det möjligt. Ja. Eller? Ja, vill du att vi slutar direkt? Ja, inom en minut. Ja. Okej, en minut, en fråga. Du räckte på handen. Vad sa du? Lite... Varför man bränner bildäck? Det är alltså, det är palestinier som bränner bildäck, och det gör de ofta när de ska ut och ha en våldsam demonstration. Och de exemplen jag tog, det var två stycken. Det var dels det som hände i Samarien, som är det palestinska områdena. Det är alltså en form av terror. Man, du kan se det också. Det förekommer i europeiska länder också när det blir våldsamma kravaller och sånt. Ja. Att man sätter eld på bildäck. Vi hade nog en del sånt om det var just i Örebro eller Linköping, men nu under kravallerna som var under detta året. Ja. Men en orsak det är att för det första så blir det väldigt mycket gifter av det. Så att du kan verkligen röka ut. Ja, vi säger nu att du vill röka ut dina judiska grannar. Men du vet ju inte hur vinden kan ju vända och röka ut dig själva. Så det här är en form av miljöförstöring som drabbar 100% alla som är i området. Och där inte någon har någon kontroll över det. Så det är en form av terrorism, den här miljön. Mycket bra fråga. Varför gör man detta? Jag har inte tänkt på det ens. Tack ska du ha. Tack ska ni ha som kom hit. Som sagt, vi flyttar oss över till Sverige-Israels monter som är lite ner i den riktningen. Och ni är hjärtligt välkomna att prata med Kristina som kommer med oss, eller med mig, eller andra som finns i montern. Tack så mycket för uppmärksamheten. Tack så mycket.